Men hej då ändå. Men jag menar hej. Det är Pia nu. Nu ska jag visa er lite konstigheter som hände på Eriksberg. Jag var själv förvånad. Jag har ändå varit här så länge, så många gånger och kollat in den här neighborhooden så jävla många gånger. Som till exempel det här. Ja, det är väl trevligt med lite turistgrejer. Ja, det är nice. Men nej, nej, nej. Nu ska vi inte ha det nice. Nu ska vi kolla in lite konstigt. Det här är inte konstigt. Det är bara lite fult. Men vi fick en gräsmatta. Gissa vilka som gillar gräsmattor. De lilla chihuahuorna som alla äger. Alla äger en liten chihuahua här. Och de bajar. De gillar att baja på gräsmattan. Men nu går vi ner och ser något mer intressant. Som jag inte har hittat tidigare. Ganska spännande faktiskt. Men tror mig inte, men det blir spännande. Eller blir det inte? Jo, det är klart det blir. Där är det. Något skumt händer här. Ja, inte den grejen. Men här närmar vi oss något jävligt knepigt. Vad fan händer här? Någonting skumt. Jag skulle tycka att det här är ett av de skummaste grejerna jag har sett. På Hisingen i alla fall. Det är ju uppenbarligen någon form av rituell grej. Eller ett skämt. Någon som låtsas ha en rituell grej. Vad vet jag. Men det är fasen så jävligt klurigt. Och det är alltså... Den ligger alltså... Vad har hänt här? Vilka människor skapar du? Jag vet inte ens hur jag ska säga, men det är... Six, six, six. Number of the beast. Upside cross. Ja. Men det var väl... Ja, men helt seriöst, vad fan händer här? Vad är det för något? Är det någon som har koll på läget så skriv något i den här svarsgrejen och tipsa mig. Och ja, om ni vet inte om det är konstigt som händer i Göteborg så är det alltid roligt att se det. Så nej, men ha det gott. Bye bye.